Ja, Selånger vinner för första gången i år mot IFK Sundsvall. I premiären fick ni bara 3-3. Filip Renman, tränare Selånger. Idag fick ni en rejäl revansch. Ja, men så är det. Vi får ju en väldigt bra start först och främst med det tidiga 1-0 målet efter bara en två minuter knappt, och sen så rullar det på 36 sekunder till och med. Det är bra, du har koll på klockan där. Ja. Men sen rullar det på väldigt bra, och vi skapar ju mycket av de målchanserna och de målen vi gör skapar ju på det vi har pratat om, som vi har tränat på egentligen hela året här under försäsongen. Så att det är väldigt kul att vi får utdelning på det också, på det arbetet vi har lagt ner här. Och Jesper Hellström, du var inte så glad efter förra matchen mot Fränsta, 1-4. Mår du bättre idag? Det kan man säga. Det är klart att jag mår bättre. Vi gör en bra match från start, och som Filip säger, vi får ett tidigt mål. Och ja, det betyder mycket, fick vi. Det var ju hyggligt revanschugen, kändes det så. Absolut. I dubbel bemärkelse, jag menar först 3-3 av premiären mot IFK, då var ni inte så nöjd. Och så efter 1-4 mot Fränsta, så ja, topplocket gick kanske inte, men det var lite så långt borta. Ja, men ja, av förklarlig anledning då, så det var ju 6-1 i paus. Sen blir det bara ett mål i andra halvlek, det var otroligt avslaget. Filip? Ja, det blir ju lätt så på resultatet som det står sig då i halvlek. Sen tycker jag ändå vi håller upp det ändå. Stort sett bra under andra halv. Vi har ju ett par bra chanser också där. IFK någon likadant. Men ändå skönt att vi kan smälla dit en till kasse också. Och vinna den halvleken också då. Mm. Ja, det var ju oroligt ett tag där att IFK skulle göra sista målet i matchen. Ja, det var ju skönt att vi kunde hålla ihop det där bra då. Så att vi fick båda halvleken också. Ja. Så vi kan vara nöjda med det. Jesper, är det några som du tycker sticker ut lite extra idag i ditt lag? Ja, Alvin gör jättebra på mitten, och även Kalfa som får göra två mål, och Josef också, helheten också jättebra idag, men de i alla fall. Ja, nu är du med i racet igen då. Vi får hoppas på det, det är skönt, vi har ju haft tre matcher nu på 7 dagar här, så väldigt tufft matchande, har vi lite mer och kunna samla kraft och ladda batterierna och göra en bra träningsvecka här nästa vecka inför Ånge då, fredag 17 juni. Så hoppas vi att det rullar på bra här nu fram till uppehållet. Då hörs vi igen då, grabbar. Tack för idag, och tack, grattis till segern. Tack så mycket. Ja, tack.